Hallå, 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 hallå. Och hjärtligt välkomna till en ny video med mig, Fredrik Stenberg. Idag så ska vi köra det här, gör mig smink alfabetisk ordning. Ni har säkert sett flera stycken göra den här slags videon på YouTube. Jag har också sett den här från Nicky Tutorials, så jag tyckte det var lite, lite kul, det som att en challenge. Och jag känner för en gångs skull så ska jag ligga i god tid med en challenge. Jag ska inte göra en challenge ett år efter, jag ska göra det samtidigt som alla andra gör det. Till brons så kommer vi använda Anastasias Contour Kit Light to Medium för att jag är ganska ljus av mig. Och så kommer vi använda den här lite mer kalla nyansen, för jag är ju inte så varm i hudton. Och det vi redan nu kan se är som att jag inte har någonting för uppnåelsebronser på mig. Ser ni hur brun hela mitt ytterkant ansikte ser ut? Det här brukar ju mer blandas ut med liksom, man bara, hallå, jag kan inte blanda det med huden. Så, och då är det dags för concealer, eftersom att det är bokstaven C på tur. Och jag är lite så här, jag vet inte om det här blir fusk, eftersom att jag använder concealer som är det engelska ordet. Men har ni något svenskt namn för concealer? För liksom, vad jag vet så kan inte jag komma på någonting svenskt som alltså täcka. Ja, jag vet. Det är liksom foundation sen. Det har jag inte heller någonting svenskt ord för, men jag vet inte. Vi kör concealer här. För att ljusa upp denna mörka dysterhet vi har råkat skapa med all denna bronzer. För känner ni redan att detta kan sluta hur som helst, att jag är nervös, jag är orolig, jag är rädd. Vi tar foundation i alla fall. Och liksom nu man bara, nu kommer jag behöva täcka allting igen som jag redan har lagt på, men vad är det om 100 år? Look in my nose. No hair. Liksom det här kan ju exakt bli hur som helst. Det kan bli fint, det kan bli nice, det blir konstigt. Men jag tycker det är lite spännande och kul. För om jag ska vara helt ärlig så tycker jag ändå att jag ser ganska fräsch och nice och ut. Om jag ska fråga mig själv. Men jag vet inte riktigt hur det kommer bli. Men liksom jag kände så här att, alltså, jag tror jag aldrig sett bättre ut just nu. Man kommer här och bara, I'm smashable. Men då ska jag i alla fall ta highlighter. För det är också så här, uppljusning, skin. Nej, jag känner att det är inte riktigt själva rätta benämningen, så highlighter. Att i fransar i alla fall, då kommer vi använda som vanligt Adele's Wish Bish. Och jag kommer känna så här, alltså jag avskyr och sminka mig när fransar redan sitter på. Men vad gör jag inte för er? Och denna lilla challenge. Hi. Är du sugen på pizza? Så gud, då var fransarna på. Och jag har ju som sagt den här bara lilla mini-pizzetten. För jag vet absolut inte vart jag lagt mina stora pizzetten. Jag vill bara ha mina stora bra pizzetten. Men jag hittar till dem. Till nästa steg i alla fall, då ska vi köra läppstift. Och känner så här, alltså jag tycker det ser jättebra ut än så länge. Okej, det kanske är för mycket glow. Men annars tycker jag att det ser jättefint. Och då ska vi ta den här färgen som heter Redwood. Från Makeup Store. Och va, efter läppstift kommer penna, och då ska vi köra läpppennan här från Kix som heter Perfect Nude 09 och verkligen kurva ut, men det känns så konstigt nu, men vi kör. För det mesta så drog det bara runt läppstiftet, på vissa ställen så har det gett lite nyans, men man kommer här bara, jag ser ingen skillnad alls på detta, men om jag ska vara ärlig så ser jag en 40-släppa, alltså jag har sådana 40-släppa, så vad är detta? Det här är inte nice! Och då har jag kommit ända fram till bokstaven M, och då är det dags för mascara, och jag känner så här att det här kan sluta hur som helst, eftersom att jag, okej, jag tar ju alltid lite efter sig på fransarna, men nu har jag ju inga frans, alltså jag har inte tagit alls nu, och nu bara, man kommer här bara, kommer detta bli bra? Kommer det bli dåligt? Kommer det bli kaos? Vi märker. Bokstaven R ger oss rouge. Eftersom att det här var på svenska så kommer jag dem jag kan göra på svenska. Och då har jag återigen Ineffititititititititatalaspaletten från Linda Hallberg, som jag aldrig kan uttala namnet på. Och det här är den närmsta puder jag har kommit än så länge. Hör ni, rouge är mitt första puder. Jag var väldigt rädd i början, men liksom jag känner att det här är inte dåligt. Alltså jag känner att kanske inte riktigt är perfect. Oh my god, jag är superstolt. Men alltså jag har ju sett värre både på mig själv och på andra, som jag känner att det är godkänd än så länge i alla fall. Och för att skugga själva ansiktet ska vi använda återigen Anastasias Contour Kit Light to Medium. Men istället använda den här skuggfärgen, för att vi kan inte använda en varm färg för att skugga. Vi vill ha mörker och dyster och depression. Och till primer så kommer vi vara lite fuskiga. Vi ser för att använda flytande så kan vi använda Fix Plus, som är både en sexy spray och en primer. Så vi kommer prima ansiktet först. Det är jobbigt bara för att jag försöker hitta något puder, det är bara mitt hår, det bara fastnar på huden och jag bara nej, försvör inte mitt smink och håret blir inte sminkat, jag orkar inte, hallå! Jag får väl sätta håret upp så här och bara, this is real me, yeah. Puder har vi äntligen kommit fram till, och för till puder så ska vi använda Lumes Nias
transparenta puder. För att vi verkligen måste ju få någonting här att sitta. Och jag tänker att vi ska testa med den här lilla puffen. Jag vet inte riktigt hur det kommer bli, men vi testar och ser hur detta blir. Eftersom jag inte äger någon ögonbrynsgelé just nu för tillfället, så kommer vi ta vax för att sätta de här ögonbrynen. Och det här känns också konstigt. Varför ska jag få dem att sätta och verkligen vara där vi ska vara innan ni ens har färgat dem? Men vi löser detta. Det här kommer bli någonting fint. Alltså jag tror på mig själv. Så länge man har hopp, tro och vilja. Men ögonbrynen i alla fall, de kommer bli sponsrade av Anastasias såhär browis. Och vi ska inte göra så jättemycket. Vi ska bara förstärka det vi redan har för att få lite mera Då mina damer och herrar och tjejer och kvinnor och hennisar och henisar och icke-binära och vad möjligt det nu kan definieras som, har vi kommit till ögonskuggan. Och vi kommer använda den här paletten från Huda Beauty eftersom jag tycker den är väldigt fin och nice. Och så ser ni dessa färger och bara BAM! Nice. Och vi kommer börja då med creasen eftersom att crease är ju för se. Och jag kan typ inte någon glob, ögonglob kanske det är på svenska. Jag vet, vi tar på engelska i alla fall så att jag vet vad jag håller på med. Och då kommer vi ta den här färgen som heter Demure. Till vår inner corner i alla fall så kommer vi ta den här färgen som heter Moondust. Och det verkar bara dabba. Du vill ha mycket färg. Och sen bara svep på den. Och jävlar vad mycket pigment det var. Oj. Och innan vi gör outercorner ska vi göra lower lash line. För L kommer faktiskt bakom O. Alltså jag kan inte alfabetet längre. Jag skulle sitta och rabbla för mig själv och sen bara A, B, C, D, E, A, J, K. Alltså jag hoppar över vad som är bokstäver där. Så jag sitter här och har googlat på alfabetet för att kunna kolla så att jag faktiskt ger rätt. Och får vi se hur detta slutar. Man kommer det vara, det här går inte. Till lower lash line faktiskt så kommer jag ta den här färgen som heter Coco. Och sen tänkte jag bara av den och bara skapa någonting kul här nere också. Efter vi har gjort vår lower lash line så ska vi göra vår outer corner. Precis som ni ser, alltså det är lite tomt här. Och till vår outer corner ska vi ta den här färgen som heter henna. Så vi ska bara dubbidupp och glöm inte att skaka av. Och då ska vi ta precis här vid outer corner, skapa lite djup och definition och försöka att göra så fransarna loss. Och till själva vattenlinjen, för liksom det blir lite svenska igen, för det kan jag faktiskt ordet till, så kommer vi ta en sån här magic pen från Linda Hallberg och den här heter Whipple Flash. Och det här, mina vänner, är Fredriks sminkning i alfabetisk ordning. Om jag ska vara ärlig, om vi räknar bort läppstiftsfärgen, alltså jag tycker inte det här matchar om man räknar med ögonskuggan, så tycker jag ändå att det här har varit ändå ganska fint och nice resultat. Alltså jag tycker för lätt det här är värt en 8. Enligt min egna standard, så jag får mig själv tycka vad man tycker är fint och nice. Men liksom, enligt min egna standard, vad jag brukar göra och tycka och känna, så tycker jag det här var lätt värt en fet stor 8. Men det var allting för idag. Hoppas ni gillar videon. Får ni jättegärna trycka på kommentera. Eller ni får gilla. Trycka här någonstans för att prenumerera. Eller komma till en annan video. Så hörs och syns sen i nästa video. Glöm inte bort att jag älskar er. Puss och kram så får ni en jättefin dag.